شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ሰላም ጸጋናይ ክርስቶስ ምስኩልኩም ከመይ ጸኒዕኩም Shalom Guds församling, Guds frid och Guds nåd vare med er. ሎሚ ድማ ከምቲ ኩሉ ግዜ ንዝበለጸ መዓልቲ ዝኸውን ዝበለጸ ቃል ሒዝና ከም ንመጽእ እዚ ፕሮግራም እዚ ንዝበለጸ መዓልቲ ዝበለጸ ቃል ድብል ፕሮግራም ሒዝና መጽእና ኣለና Och idag har vi kommit med det dagliga ordet med programmet det bästa ordet för den bästa dagen. ሎሚ ንካፈሎ ቃል ብጸግኡ ንበርትዕ ድብል እዩ Och dagens ord som vi kommer att kolla på är var stark genom hans nåd. ሃሌሉያ ክርስትና ብጸጋ አምላክ ጥራሕ ዝብርታዕ ህይወት እዩ Det kristna livet är ett liv där man endast blir stark genom Guds nåd. ክርስትና ብግቡእ እንተ ተረዲእካዮ ዝጣዕመ ናይ ዕረፍቲ ህይወት እዩ Om du förstår verkligen kristna livet, då är ett liv där du bara lever i frid. እንተ ደኣ ብግቡእ ዘይተረዲእካዮ ግን ኣብ ኮንፊዥን ክትኣቱ ትኽእል ኢኻ Men om du inte förstår dem på rätt sätt så kan du hamna i förvirring. መጽሐፍ ቅዱስ ክልተ ካልኣይ ጢሞቴዎስ ክልተ ሓደ ከምዚ ይብል I andra Timoteusbrevet kapitel 2 vers 1 står det så här. ኣታ ወደየ እምበኣርሲ በታ ኣብ ክርስቶስ ኢየሱስ ዘሎ ጸጋ ደልድል Och det står så här. Mitt barn, hämta nu kraft i den nåd som finns hos Kristus Jesus. ሪኹም ኣብ ክርስቶስ ዘሎ ጸጋ ብኡ ናብ ህይወት መጺና ኢና Vi har kommit till Kristus med den nåd som finns i honom. ነዚ መጺና ዘለና ህይወት ድማ ኩሉ ግዜ ካብ ክብሪ ናብ ክብሪ ንኽንሳገር ኣብ ክርስቶስ ዘሎ ጸጋ ንዓና ድልው እዩ Och det här livet vi har kommit till, det är ett liv där vi ska gå från härlighet till härlighet genom den nåd som vi har tagit del av. ስለዚ ክሳዕ ዝደለናዮ ንህይወት ዘድልየና ጸጋ ኣብ ክርስቶስ ተዳሊልና Så till vilken en mått det vi behöver nåd i våra liv, vi har redan tagit del av det i Kristus. ግን ንሕና ድማ ነዚ ጸጋ መውሳድ ክንለማመድ ኣለና Men vi behöver lära oss att ta till oss från den här nåden i våra liv. እቲ ጸጋ ኣውሬድ ንዓና ድልው እዩ Nåden är redan delad till oss. ከም መጠን ዝተረዳእናዮ ክንወስዶን ክንጥቀመሉን ንኽእል ኢና Så med det mått vi förstår det och kan ta till oss det, så kan vi använda oss av nåden. ስለዚ እዩ ሐዋርያ ጳውሎስ ብጸጋ ኣምላኽ በርቲዑ ጉይኡ ኣብ ምውዳእ ምስ በጽሐ ንጢሞቴዎስ ነቲ መንእሰይ ወዱ ኹምዕዶ ከሎ ግን ብሓይሉን ብኽእሎቱን መታን ክብርትዕ ከይፍትን በታ ኣብ ክርስቶስ ዘሎ ጸጋ ደልድል ኢሉ Det är därför Paulus, eftersom han förstod att det här nåden och han tog till sig den och levde i den, fullbordade sitt lov, så gav han råd till sin son i anden, sa han, mitt son, hämta styrkan nu i den nåd som finns i Kristus Jesus. ስለዚ መጽሐፍ ቅዱስ ብዓቕምኩም ብሓይልኩም በርትዑ ድብል ጽሑፍ የለን Det är därför det inte finns i Bibeln någon vers där det står var stark och kämpa i din egen kraft. ኖ መጽሐፍ ቅዱስ ብጸጋ ኣምላኽ በርትዑ ይድብል Det är därför Guds ord säger var stark i den nåden, i Guds nåd. ስለዚ ሎሚ ካብዚ ዝገበርኩሞ ንላዕሊ ክትገብሩ ትደልዩ ኣለኹም Så om idag ni vill göra mer än vad ni har gjort i era liv, ኣብ መንግስቲ ኣምላኽ ካብ ዝሰራሕኩሞ ንላዕሊ ክትሰርሑ ትደልዩ ኣለኹም om ni vill arbeta i tjänsten mer än vad ni har tjänat redan, ናትኩም ዓቕሚ ይኮነን ደድልየኩም det är inte er styrka ni behöver. ብዙሕ ጸጉ ይደድልየኩም Ni behöver ha mer av nåden. መጽሐፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ ዮሐንስ ወንጌል ምዕራፍ 1:16-17 I Johannes evangeliet kapitel 1 vers 16 till vers 17. ሕጊ ብሙሴ ተዋሂቡ እሞ ጸጋን ሓቅን ግና ብኢየሱስ ክርስቶስ መጸ እምበኣር ንሕና ኩላትና ካብ ምልኣቱ ጸጋ ኣብ ልዕሊ ጸጋ ተቐበልና Och det står så här, av hans fullhet har vi alla fått nåd och åter nåd. Lagen gavs genom Mose, nåden och sanningen kom genom Jesus Kristus. ሪኹም ካብታ ኣብ ክርስቶስ ኢየሱስ ዘሎ ምልኣት ጸጋ ዝተላዕለ ጸጋ ብልዕሊ ጸጋ ተቐቢልና ኢና Så det står från det nåd som har kommit av Jesus Kristus, så har vi fått nåd och åter av nåd. ሃሌሉያ ስለዚ መታን ክንብርትዕ መታን ብዙሕ ክንገብር መታን ክንድልድል ናብ ጸጋ ኣምላኽ ንቐልብ Så för att vi ska bli befästa, för att vi ska bli starka, för att vi ska fortsätta, låt oss söka ännu mer till den här nåden. ጸጉኡ ኸዕብየና ነፍቅደሉ Låt oss tillåta hans nåd göra att vi växer. ጸጉኡ ኸበርትዐና ነፍቅደሉ Låt oss tillåta nåden göra oss starka. ጸጉኡ ኸኽእለናስ ነፍቅደሉ Låt oss tillåta nåden göra sitt verk. ንኽእለትና ኣይንጠምት Låt oss inte kolla på vår egen styrka, ንዓቕምና ኣይንርአ på vår egen förmåga. ንጸጋ ኣምላኽ ንርአ Låt oss ha blicken på hans nåd. ጸጋ ኣምላኽ Guds nåd, ንዓቕሚ ኣምላኽ ይዘርእየካ den visar Guds styrka. ንዓቕምኻ ኣይርእየካን እዩ Den visar inte sin egen styrka. ስለዚ ኣእምሮና ብጸጋ እንተደኣ ክቃነ ጀሚሩ Så om vårt sinne endast blir kontrollerat av den här nåden, ንጸጉኡ ጥራሕ ክንጥምት እንተጀሚርና om vi endast börjar fokusera och titta på hans nåd, በፍጹም ኣብ ገዛእ ርእስና ይንጥምትን ኢና då är det omöjligt att vi ens blickar på vår egen styrka. ንሓይሊ ኣምላኽ ኢና ንጥምት
då blickar vi in i hans styrka. ስለዚህ ሐዋርያ ጳውሎስ በትዝበና ኃይሊ ንሁሉ ይሆን ይሉ Det är därför aposteln Paulus sa, med den styrkan jag får från honom så kan jag förmå göra allt. ጥዑም ብስራት ንዓኹም Så en god nyhet till er. ንሁሉ ዝኽእል ጸጋ ኣለኩም Ni har nåd som räcker till allt. ስለዚ ሎሚ ተጠቀሙሉ Så idag använd er av den. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrare. ሻሎም Guds frid.